Startbilen rullar, klart för start i lopp 3, Interjacts åringsmästare 2021. Och vi har dem med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet mycket snabb ut nummer 5 On Track Paul. 5 On Track Paul tar hand om ledningen, följs i ryggen av 3 Chivas Elli, galoppade för nummer 8 Ferrari Gil. Markförlust i starten för 11 Victor C. Tredje invändigt för 4 Realistic. De andra häst i andra spår nummer 7 Roll the Dice. Ledare gör 5 On Track Paul. Vi strax passerar 500 meter. Har i ryggen nummer 3 Chivas Elli. 500 meter gick på en 17,5. Utvändigt till ledaren är nummer 6 Random Brodde. Tredje utvändigt är det för 9 Grand Maxim. Fjärde utvändigt 12 Konrad Diderot. Fjärde invändigt för 2 Disney. Femte utvändigt 11 Victor C. Avslutar och gör 10 i Jan Stardust. 5 On Track Paul och Magnus Jakobsson i ledningen. 12 Konrads Diderot kommer de med raska kliv i tredje för Ulf Olsson. Och det blir bra fart på tillställningen. 5 On Track Paul. 12 Konrads Diderot på utsidan. Varvet på 19,0. Ordentlig tempoväxling här från 12 Konrads Diderot som nu finns utvändigt 5 On Track Paul. Som tredje nummer 3 Chivas Elli. Tredje invändigt är det för 6 Random Brodde. Som först som andra häst i andra spår 7 Roll the Dice. Fjärde invändigt för 4 Realistic. Tredje utvändigt 9 Grand Maxim. Fjärde utvändigt Victor C. Men ledare gör 5 On Track Paul och Magnus Jakobsson med Konrad Diderot på utsidan. Som andra par ser vi 3 Chivas Elli, 7 Roll the Dice. När vi ger oss in på slutvarvet i det tredje loppet avslutar fältet på innerspår gör 2 Disney på dennes utsida nummer 10 Ian Stardust. Strax 800 meter kvar till mål för Jakobsson Magnus med 5 On Track Paul. På utsidan Konrad Diderot. Roll the Dice finns i andra ut, provar i tredje, gör och nummer 9 Grand Maxim och Tom Harpestad får med sig 11 Victor C. Rygg på ledaren ser vi Jeppson med 3 Chivas Elli. 5 On Track Paul, mindre än 600 meter kvar till mål. På utsidan Konrad Diderot. Fortsatt i tredje nummer 9 Grand Maxim. Som fjärde ser vi nummer 3 Chivas Elli. Vi har dem med knappt 400 meter kvar till mål innan den sista svängen. Ledare gör nummer 5 On Track Paul med 12 Konrad Diderot på utsidan. Grand Maxim vidare i tredje spår där bakom. 3 Chivas Elli. 5 On Track Paul kommer ledarna vid svängen in på upploppet. På utsidan finns 12 Konrad Diderot nummer 9 Grand Maxim. 5 On Track Paul leder. Konrad Diderot på utsidan galopperar. Mitt i banan är då 9 Grand Maxim och Tom Harpestad. Längre ut kommer 11 Victor C. 9 Grand Maxim med grepper sista biten för Harpestad. 9 Grand Maxim. Diskvalificerad häst nummer 12, Konrads Diderot, Ulf Olsson, diskvalificerad häst nummer 12. Skickar inga mejl när vi
Resultat lopp 3. Interjax åringsmästare 2021. Här vann Nio Grand Maxim och Tom Horpestad. Detta är en femårig vallack efter Farifant undan Premier Lindy som är efter Lindy Lane. Hästen är uppfödd av Tal AB i Arvika. Ägare gör AB Olgupex med flera. Tom Horpestad, åring, tränar och kör. Två i mål var 11 Victor C, Dagfinn Orum. Tre i mål nummer 3, Kivas LI, Carl Johan Jeppsson. 9, 11, 3, segertid 1, 17,7.